Kör! Kör om! Så herre jävla gimmigt alltså. Jesus! Droned out. Jaha. Men du, hur tänkte du? Ja, hur tänkte du nu? Så vinkar vi lite. Oj, jävlar. Bromsa, bromsa, bromsa. Jävla dåre. Ja. Vad gör då? Där hade han... ligger det bakom honom.
Du vet att du har företräde. Går det bra för henne eller? Nu kör du rakt in i din bil. Jävlar alltså. Och någon jävla... Alltså skämtar han eller?